bakom Olle Eva Westling, ytterligare en så kallad fotopool där fotograferna får stå. Men vi kommer också se många av de kungliga gästerna stå bakom, som också ska få sig en skymt av brudparet som de då alltså inte har sett sedan de lämnade kyrkan för en ungefärlig timma sedan. Grand Hotel i bakgrunden där en del av gästerna bor. Och 34 gäster, ja, de bor faktiskt här inne på Stockholms slott. Och där har vi parserna igen som bär släpet som vi såg utanför kyrkan. Och som ni ser är logårdstrappen inte sig lik. Nej, det är ett trafikdike i vanliga fall med bilar och bussar. Prins Daniel med Serafimerbandet. Jag ska säga att klänningen är av pärlvit dubbelsidig sidenduchess med korta armar som ni ser och utåtvikt krage. Och det är klädda knappar med ett midjeskärp som knäpps i ryggen. Och även skorna är inklädda i den här brudklänningens tyg. Ska säga om silverpukorna som vi hörde och kommer få höra igen. De skaffades faktiskt till Gustav III:s kröning 1771. Och de tydligen ersatte de här pukorna som förlorades vid Poltava. Nu hör ni alltså Wilhelm Pettersson Bergers musik, Sommarsång ur Fröseblomster. En hälsning ifrån Jämtland om man så vill. Och där ser vi monogrammet Daniel och Victoria som har gjorts inne på slottet och har tagit många månader och timmar att göra. Det handlar om 250 arbetstimmar sa de i alla fall till oss, John, när vi var där och tittade när de sydde. Det är ju föremål som ska användas och återanvändas och bevaras och konserveras. Och till det så finns det experter inne på Stockholms slott. Det här är nu första gången som äkta makar, de återser sina föräldrar. Om ni minns 1976 så var det ståthållaren som stod och välkomnade kungen och drottningen när de kom. För då kom de ju till, då var det ju ståthållaren som så att säga var värd för slottet. Nu är det ju mamma och pappa. Det är inte vanvördigt att säga mamma och pappa i detta fall. Och så har vi alla gästerna då som ska vara med under kvällens middag och de möts av applåder. Ska jag till